Han hade sin dotter med sig. Hon hade haft över 40 feber. Det var jättejobbigt. Ja. Men sen nu har de hittat, så då har de fått urinvägsinfektion. Ja, i den veckan. Det är ju jättejobbigt. Men om vi ska ta en foto på entrén, då kanske vi ska skälla in julstjärnan så man inte sitter i juli och ser en julstjärna. Men det är bara att hänga ner den. Ja.